The review of the game has started. Let's see what's up. Glöm inte att skriva ner tankarna när den kommer så du kan göra en video av det här. Something. Tjena. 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 Vad händer på Valheim då? Ska vi köra boss? Vad är... First person only. Ja, ah, det är kanske är coolt att köra. Den har du gjort frost resistance. Ja. First person only är bra. PvP blir lite bättre. Ja, annars kan man göra säkra peaks. Har du sett hur många boars vi har eller? Första ser coolast ut, eller? Kolla, förstår jag. Nice. Jag vet inte hur jag lyckades, men jag lyckades få in 4. Ja. Jag tar den här bara för att han ser ut som en klipp. Va? Det var inte mycket man kunde välja. Det var Tarkov-style. Är det minuspoäng där, eller? Nej, faktiskt inte. Jag tog man mindre än Tarkov. Fick inte välja rust på gubben. Fan, sant. Kevin! What the hell? Vad är det du spelar för någonting? Det är ett helt nytt spel som jag köpte för 5 minuter sedan. Vad heter det, då? Det heter Deadside. Det här är... typ Tarkov UI. Okej, okay, det var rätt så clean. Lite, åh, det är nice. Jag gillar sånt här. Det är inte långsamt alls. Det är samma UI som det är på DayZ i Tarkov. Jävlar, vilken map! Nice. Okay, men hur, give me what? Spela, Jonken. Ja, den sparar inte den. Ja, jag måste hitta proximity-chatten direkt. What? Ja, vi bor kvar där i Munkebäck eller? Ja. Fast, eller, det beror inte hos mina föräldrar eller? Jag vet inte, du har inte gjort lägenhet där vid Munkebäck, typ såhär, var typ 3 våningar typ. Och så en liten balkong längst upp. Det är mina föräldrars. Aha, okej. Ja, men jag bor i... Vad sa du nu, Lule? Jag bor i samma... Aha, jävla nyss. Find firearms in the nearest settlement. Körde ett nytt spel igen? Det var jävligt... Jag började 5 minuter sedan. Han kör Deadside nu, det är review. Det är en blandning mellan Infestation, Tarkov, DayZ... Här har vi spelet. Ja, det ligger typ en spada här. Jävlar! En fucking spada alltså. Men vi har gjort. Hittills på det! Looten måste ju kännas god. Det finns inga så här community servers typ eller? Jo. Ja, det är asnice. Det finns ju extra maps med mer loot. Antagligen. Men det är typ lagspark som är något eller vad fan? Jo, det är någonting suspekt alltså. Ja, fan. Vilken! Ja, jävlar vad det var ju as ovärt att göra, vad heter det, retur på det spelet. Varför det? För de drar ju skatt på det också. Då är det ju bättre att bara ta det till Steam. Ja, jag sa ju det. Ja, fuck alltså. Då. Alltid Steam Wallet. Man fick det direkt. Du tog Steam Wallet, eller? Ja. Vad fan, enemy. Alltså, du vet, det stod ingenstans i referern om man tog tillbaka till bankkontot att de skulle dra skatt på det. Har du hittat någon Obsidian där? Jag har en YouTube-video med reviewsen på spelet. Jag håller på med det nu, alltså. Ja, tack. Hur många var inne på servern klickar? Han har blivit trist. 40 någonting. 43. Okej, okay. Ja, det är väl 12 tror jag. Nej, jag snackar med Dabby. Jag har också lagt faktiskt på... med han? Blev han sjuk eller var det bara huvudvärk? Han blev sjuk. Fan lite retostad, men... Oh! Disassemble var... direkt så. Vad skönt och moget av. Ja. Asgut att vara sjuk på nu. Kan man vara hemma och chilla. Det kan man vara ändå. Det finns inget... Han har ju träffat laxen precis innan. Var laxen sjuk? Det här ser inte alls ut som på YouTube. Ja. Är ni redo? Du gillar inte hur det ser ut, eller? Jo, men... Det ser ju chill, det ser ju inget ut bara, liksom. Jag skulle säga såhär... Är det här någon jävla private-grej du inne, eller? Nej, det här är deras community-server. Okej. Hur känns looten? Hittar du... Vad är det frequent loot, eller är det bara... Är husen helt tomma? Det är väldigt underlig loot. Det är bra. Det ser inte vara mycket loot. Okej. Looking like Tark. Förutom att det var... han inte så öppnat locket. Nej. Han äter... Det är fan bra sign alltså. Inte så fort. Okej. Vapen! Och ammo bredvid, okej. Vadå no suitable slots? Vad är det här? Det där är typ helt okej dock. Att det är svårt att hitta vapen. Men om man hittar det så finns det ammo. Ja. Det är ändå aj. För det är så jävla jobbigt i sådana här spel. Om man hittar vapen så hittar man typ ammo till typ 12 andra vapen. Eller i alla fall om man får... Tarkovicen. Vad sa du? Jag kommer inte ta... Tarkovic. Bona, jag kan säga så här, om du bara går omkring så kommer du inte gilla det här spelet. Nej, men alltså det där chippa in till survival bara. Ja, men det där du måste fan PoE Tark wipe wipe. Wipe the wipe. Jag vet inte, vad ska jag göra? Se om du går upp på mappen. Gå på mappen. Vad är det för så det new mission available. Men den börjar plinga precis. Skippa. Ja, fine. Och just det var ju PvE. Det var typ skäv. Ja, det ska finnas. Du ska döda en jävel bara. Ja. Det är gröna hela sidan. Gissa på det va? Eller? Ja. Save zone, mission. Ja, så, ja.
Vad är Boron? Folklife, det är nice att det är event, för då är ju antagligen folk där liksom. Ja, ja. Annars springer man som på DC när man har sprungit typ från typ Kamenke upp till Northville, Airfield och sånt där. Så tar det typ 20 minuter att springa, så bara dör man mitt i skogen för att... Ja, just nu så känns det blanka. Ja, vänta nu, det var en till flagga åt vänster. Ja, det var att jag entrar safe. Ja. Mr. Traders. Ja, det är det jag vill nog kolla i staden. Är det någon serverlist? Vi kan se hur många som är inne. Ja, jag kan lämna den här servern. Nej, där är en base framför dig, tror du. Det är en base framför dig, klicka. Det säger så. Jaha. Yeah. Jag har fan också en pirre som är färdiggräddad, så ni går vänta på mig. Damn, boys. God damn, jag. Mitt äldsta kommer nog dö nu, fucking shit. Här står det gubbar i. Ja, det är fan gubbar där, ja. Det är fett. Hello, can you hear me? Yeah, bro, what's up, bro? I'm 5 minutes. My first 5 minutes of this game. Can you kill me now? So what do I do? Även det här känns riktigt bäng. Sorry. Ajt, det var ett värt försök. Det känns som att det kommer vara jävligt dejt.